That's my hotel. It's 8:30, the 18th of June, and I've just had breakfast, and it's a very cozy, very nice little town, this Füssen, and good morning to you all. And I had a breakfast for €7. It was a very nice breakfast, actually. Now I'm off to a half-day tour with the Bavarian Castle Tour Company, or something like that. And I'm going to another hostel, LA House Hostel, and I hope I'm going to the right place. And we're gonna leave at 9 o'clock and be finished at 1 o'clock. And then I'm probably going to see a German musical. There is a musical called Ludwig, and it's at 4 o'clock in the afternoon at this festspielhaus here. I haven't decided yet, but maybe. Maybe. This is the Marktplatz. No, Markthalle. And wasn't I supposed to go? Oh yeah, here it is. There is a secret doorway here. They said that I should be in place 15 minutes before 9, at least. But now I'm going to be there like half an hour before. Oh well. Look at this door. Look at this. On the other side here, it's the supermarket where I was yesterday and bought some water and stuff. And over here in the yellow house, there's the tourist information, and I'm going right there. Just 5 minutes from here. So I'm at the LA Hostel house, and we are some people here going for the tour. There was a person in beard, and he talked to us, and he will sort things out. It won't leave until 9 o'clock, so we still have a few minutes to go. So, Neuschwanstein. Maybe that is Neuschwanstein. Neuschwanstein Castle. I have to look it up. Here we go, left to the castle. I'm here again, and this guy is gonna buy me a ticket, and then I'm going up to the new Neuschwanstein Castle. I think I've learned how to pronounce it. There's a lot of people gathering around here. It's 5 minutes past 9, and he told me a little bit about Ludwig, who was the last king, and he also built the castle, and he only lived there for 3 months, and he was actually gay, and it's a known fact that he was gay, and he died at the year of 40 with some doctor by the bay, somewhere, and I think I need to know a little bit more about that. Oh yeah, one thing, apparently the ticket I bought was only a drive from Füssen to the castle and get before in line in the castle, and not a drive back. So he actually gave me €3 so I could take the bus back. It's a little bit odd, I think. It's a little bit strange, but anywho. So, I had a ticket center. This was yesterday. There's the Abzee. Schloss Neuschwanstein. And he said also, there's a thing up here. Thank you.
getting ready for my tour. 10:40. This castle here, it just stands on a hill. It's amazing. It was Ludwig II's father, Maximilian, who built this one and lived in this castle. And Ludwig became king already at 18 years old when his father died. And himself, he died at 40 under suspicious circumstances. Okay, so this is actually how I hiked. That must be Füssen. No, I think it's over there behind that hill. So I hiked over this here to that side, and then we have the Swansea, I think, the lake. And I went around it and I went up on this one here. And then I saw that lake that was so colorful. And then I came down to Borén. So there you have it, over those two hills. It's amazing here. I can watch this so much, but I am going to have a nice picture of the castle. Let's go to the bridge. On my way to the Marienbrück. No, Spina! Neuschwanstein. I learned how to say it. Neuschwanstein. Yeah. Svansten. Inte Svinstia som det låter som. Utan Nya Svanstenen. Vad fantastiskt. Fantastiskt, fantastiskt måste jag säga. Och utsikten ut över hela bukten här och sjön Alpi var helt fantastisk. Och även utsikten över själva slottet. Så man blev lite tagen faktiskt. Bildsköntagen, jag vet inte. Nu är klockan 12:20. Och jag kunde ha gått ner där till sjön och till allt. Men jag
känner mer och mer att jag vill gå och se en tysk musikal ikväll. Som börjar klockan 4 redan. Så att då måste jag ju ta mig in till stan. Och den låg också lite utanför stan. Så jag vet inte om jag måste gå dit eller om jag... Jag har inte sett en enda taxi. Men jag bor ju i den historiska stan. Så att... taxin kanske finns utanför. Men nu ska jag först och främst ta mig ner till Hohenschwangau. Det gör jag samma väg som jag kom. Jag var väl på plats här i 9. Så från 9 och nu då till 1:30. Så har det varit liksom, ja, jag har gjort saker. Så man behöver en halv dag, absolut, för att göra Neuschwanstein. Neuschwanstein Castle. Sen finns det ju ett annat slott här i närheten. Som då är Ludvig den andres föräldrars slott. Som man blickade ner över här. Som heter Hohenschwangau. Och sen finns det också ett museum som handlar om The Bavarian Kings. Jag var ju på Hohenschwangau igår. Men jag skulle vilja gå och se på The Bavarian Kings Museum. Jag hinner inte med att göra allt, så att jag får välja. Och idag blev valet på musikal. So I got on a bus. Not the local bus, but another bus. And he said it's okay. Just, and I didn't have to pay anything. So hopefully we'll go into Füssen. And we'll see where I can get off. I'm taking the bus out to Festspielhaus. Gonna see some German musical. So what do you say? What? Going to a musical in the middle of summer? Why not? I'm gonna see the whole life of Ludwig II, which built the Neuschwanstein castle. It's a perfect way to end my things here in Füssen, to get the whole story, you know? It lies beautiful here, and it's sort of amazing. It's a lot of people that can be in this auditorium. We see the castle. Alltså jag orkar inte. Jag kommer ut på pausen och så kommer man ut i det här. Det är ju utsikten är helt, helt galet. Now this is how they put up all the actors and what they've done, the CVs. That's the new thing. Ich bin Ludwig, ich bin der König.
Traum aus der Asche. Outside the festspielhaus, and there's Neuschwanstein Castle, and it was built by Ludwig II, and I just saw a musical about him. But look at this view. I can't look at it enough. It's like I'm being overwhelmed every time I see it. When I came out from the first act, I was surprised that I was, because you're in the black, you're in the dark, and then all of a sudden I just went out and saw this, and I was like, breath. Oh, mosquitoes. Breathtaking. Here we have the Festhaus Halle. It's a very, very big auditorium just outside this little town called Füssen. I mean, come on. Come on. Okej, så jag är på väg tillbaka mot stan nu. Ska gå hem. Men, ska vi prata om den här föreställningen? Jag har mycket mer behållning utav den här än om jag jämför den med en annan utländsk föreställning jag sett. Orange. Soldat i orange i Leiden, Holland. Där jag också inte förstod någonting, men här förstår man lite, för att tyska är lite närmare det svenska språket. Han var väldigt bra skådespelare, han som spelade Ludvig. Redan första entré när han blev kung där gjorde han väldigt, väldigt bra, för att man förstod att han var 18 år och inför svårigheterna att bli kung redan som 18-åring. Väldigt stor scen, världens största snurrescen, och det var liksom en snurrscen mitt i den snurren. Plus att det också då var vatten. Man använde det både som en swimmingpool vid ett palats och som sjö. Och han tog livet av sig, eller blev skjuten eller blev mördad, för han drunknade vid en sjö. Men, och det var några låtar, och den här, ja, jag kommer inte ihåg vad den heter nu, den gjorde han jävligt bra, som var i andra akten. Inte så jävla bra liksom sångare faktiskt, det är för lite förvånansvärt, väldigt lite tunt. Men jag grät, så det var starkt vissa, och det lilla pojken var väldigt bra. Jag blir berörd nu bara jag pratar om det. Men det roliga är ju att i slutet, vad fan, den här är inte så jävla bra. Face track. Center. Hallå. Ah, that was interesting. Den stängde bara av sig, så den kanske har någon sådär limited, högst 2,5 minut eller någonting. Ja, då ska vi sluta snart då. Nej, men jag tror inte på, utan att ha läst mer om det än så tror jag inte på att det var självmord, utan jag tror på att han blev mördad. Och varför läkaren, jag vet inte. Jag får väl läsa något lite mer om det här. Och jag blev väldigt intresserad av honom, faktiskt. Så att jag skulle vilja läsa lite mer om honom. Och nu är jag på väg tillbaka in till Füssen, och jag åker härifrån imorgon. Det känns som att jag har varit här en vecka. Hon är inte med mycket.
Mycket intryck. Nej, men jag ska ju dubbelkolla mina tågtider, för att jag har gjort dem en liten tågplan och typ åka 7. För jag ska åka till Blumen, byta där och så byta en gång till för att komma till München och sen åka München till Verona. Herregud, jag ska till Verona imorgon. In i Tyskland? Nej. In i Italien. Och lyckor och känslor. And I'm heading home after one of the maybe nicest pizzas I've ever eaten. I got here in a German city. There was so much flavor. It usually isn't. Now I'm heading home. It's 8:30, I think. So I need to arrange myself for the morning because my train leaves at 7:03. So I need to be all packed up and ready to go because I don't want to wake up my fellow people who are staying at the dorm. In the middle of it all, there's my thing.